Det är bara några veckor sedan, men det känns redan så långt borta. Tiden när allt var så grått, tyst och stilla. När världen låg och sov, när vi alla väntade. Varje vinter hinner jag glömma hur magiskt det känns. När livet skjuter upp ur jorden och naturen översköljs av färger. När fåglarna åter sjunger, när knopparna slår ut på träden. Solen som äntligen värmer igen. Vinden mot min bara hud. Mitt nya hem är verkligen paradiset. Där ni kanske kan göra det riktigt. Alltså där du kan ha ett utspring där vi står packade som sardiner. Eller där du kan ha en mottagning där du kan bjuda äldre anhöriga. Jag får gå in på Robinson, Andrea. Ja, snälla. Det som hände häromdagen, det som vi senast har sett, idag är det alltså tisdag den 21 april. God morgon. Klockan är 09.21 och jag ska äta min frukost. Jag brukar vakna typ så här vid 5-6 tiden på morgonen nu i och med att solen går upp så himla tidigt och vi har inga gardiner i sovrummet, så det är väldigt skönt. Jag brukar äta min frukost tidigare, men det var ju så satans fint väder idag så att jag kände att jag ville prioritera och springa ut och vara ute, så att jag har fotat och filmat och lyssnat på fåglarna, och nu är det dags att ta tag i rutinerna här då. Käka lite frukost och sen är det dags att börja jobba, för att egentligen så hinner jag inte filma en vlogg just nu för att jag är mitt inne i en lansering utav min nya Photoshop-kurs. Och jag har ingen aning om när jag kommer lägga ut den här videon, så jag vet inte om lanseringen är, liksom, om kursen är stängd eller om den är fortfarande öppen eller någonting, jag har ingen aning. Men jag kände bara att jag kan inte filma när det är så här, när det liksom... Det är just den här tiden som är så himla underbar. Jag bara känner att jag blir så här: nej, jag kan inte bara filma massan när det är riktigt så här trist marsväder. Och sen så är det full sommar typ nästa gång en ny vlogg kommer. Nej, jag vill fånga årstidsskiftningen med alla så här, allt det underbara och det knoppande och liksom så här, så man kan se i nästa vlogg hur mycket som har hänt. Och det blir ingen mukbang idag för att ja, den här maten är inte den enklaste att äta. Jag käkar en knäckemacka med avokado, tomat och rödkål på. Och ja, det brukar ju aldrig gå bra det här, om man säger. Lika bra egentligen att lägga pålägget vid sidan om, för att jag är ute på morgonpromenad och jag glömde ta med min vloggkamera, men så tänker jag att jag har ju faktiskt min mobil med mig och jag tänker så himla mycket när jag är ute och går, och idag så tänker jag väldigt mycket på så här, saker som har förändrats sen vi flyttade till landet. Jag har den här settingen i bakgrunden och det här lugnet i själen, och alltså, jag har ju berättat förut att jag har eksem, och jag fick mina första eksem ungefär 4-5 månader efter att jag flyttade till Stockholm. Mina första så här riktigt rejäla eksem kom vintern 2014, och då hade jag runt munnen väldigt mycket. Och sen så har det gått i perioder där det liksom försvunnit. Sen har det kommit tillbaka, jag har haft runt ögonen, och det sista nu så har jag haft runt baksidan av låren, och det har jag berättat om att det har varit väldigt jobbigt. Och jag ville väl egentligen bara säga att sen jag flyttade hit så har de sakta men säkert fejdat bort.
Och det började egentligen redan när jag och Filip började prata om att vi skulle flytta. Så blev det bättre. Det var liksom, de var fortfarande kvar, men det var inte sådär så att det var kaos. Att jag, de har ju så här hindrat min vardag innan på det sättet att jag inte har kunnat sitta ner i längre perioder. Det har kliat extremt. Det har gjort ont, det har blött, det har varit så här... kaos. Men när vi började prata om att vi skulle flytta från Stockholm så lugnade de ner sig helt enkelt. Och nu som vi flyttade hit så har de i princip försvunnit. Och det kan inte vara en tillfällighet. Och jag tänker att en sån här grej, att flytta, är inte någonting som man bara måste göra för att det är någonting som man drömmer om. Utan att det är också någonting som man bör göra för sig själv. Att så här, om man inte känner att man är en person som passar, där liksom så här, jag är HSP liksom högkänslig och jag tar väldigt mycket in liksom allting som är runt omkring mig och påverkas väldigt mycket av allting, så det är inte så konstigt att jag inte riktigt har påverkat mig mycket liksom i Stockholm och sådär. Så jag hoppas att jag inte har fel nu. Jag hoppas att det är klart att man inte ska ropa hej, men just nu så känner jag verkligen att det här var bra för mig på så många sätt. Jag har egentligen inte alls tid att filma just nu för jag ska ha en livesändning om 20 minuter. Men nu är det faktiskt så att jag har ju fått brev från Qpix. Alltså mina negativ har kommit och jag är så jävla taggad. Åh gud, tänk om det inte har blivit någonting nu. Herre min gud. Tänk om det inte är någonting. Det ser ut, oh my god. Ser ni den som är lite rödare, det är färgfilmen. Och den som är svart eller liksom gråare, det är ju då den svartvita filmen. Jag har skickat in 2, det kanske jag inte sa förresten. Att jag, efter förra vloggen så hann jag faktiskt fota klart en färgfilm också. Men gud vad kul! Oh my god. Alltså gud vad kul! Du lilla vän, du har skapat grejer. Okej, nu måste jag stänga ner. Jag har inte varit inne i stan på evigheter, men nu har jag fått låna en skanner, en sån här negativskanner utav en tjej på Instagram. Så här ser den ut. Det ska bli jättekul att testa. Men grejen är att jag beställde en skanner men den har inte hunnit komma än. Så att då fick jag lite panik eftersom att negativen kom igår och jag ville verkligen så här se bilderna direkt. Så då tänkte jag att jag skriver ut på Instagram och kollar om någon kan låna ut en skanner till mig som jag kan ha så länge liksom. Så nu är jag supertaggad på att komma hem och testa. Fan vad det är skönt att komma hem när man har varit ute. Jag får ju inte känna den känslan så ofta i och med att jag jobbar hemifrån och jag är i princip alltid hemma. Så att, ja, lite avis på Filip av den anledningen. I förra vloggen så såg ni hur jag beställde en sån här filmpåse från Qpix. De skickade ut den skitsnabbt. Och sen så skickade jag in mina filmer och jag tror att det tog cirka 2 veckor innan jag fick dem tillbaka igår då. Men jag såg nu när jag fick tillbaka dem att det saknas bilder, så att det verkar som att det blivit något fel tyvärr igen när jag fotade, för att det är typ hälften av bilderna på färgfilmen. Dock så är det alla bilder på den svartvita, så att kameran funkar ju. Så att här kan ni se negativen för de svartvita bilderna. Som ni ser så är det väldigt många. Och sen så kollar vi färgfilmen och då ser man här uppe att det är bilder
Men sen när man kommer hit ner så är de helt tomma. Det är liksom som att kameran inte ens har öppnats. Det var ju lite trist, men kul i alla fall att det blev någonting utav första rullen så att jag vet att det kan funka. liksom. Nu i alla fall så ska jag testa den här skannen. Jag ska börja packa upp den och se om vi kan börja skanna in några bilder. Gud vad exciting! Så jag antar att man ska in med ett SD-kort. Om man tittar in här så ser man att den första bilden jag tog på dörren i förra vloggen, den har blivit lite skadad. Men det är väl vanligt, tänker jag. Gud, vad roligt! Wow! Det var ju fan smidigt också som fasen att göra det med en sån här. Jag kanske ska köpa en sån här istället. Jag inser nu när jag kollar på de här bilderna att det man ser i sökaren på den här kameran, alltså det man ser genom hålet här, det är mycket mer vidvinkel än vad objektivet faktiskt är. För att jag minns när jag tog den här bilden att jag kände att jag var mycket längre ifrån. Vilket betyder att när jag fotar i framtiden och tycker att jag står bra liksom på avstånd så måste jag backa mer för att få det avståndet jag vill ha. Men hur coolt! Tänk att den här bilden är fotad med en kamera som är från mitten av 50-talet. Oh god! Den här bilden. Vad fint det blev, vilket härligt brus. Coolt som fan! Skarpt är bra ändå. Coolt. Vad fint. Det blir så extra speciellt bara för att man har väntat på den här bilden i flera veckor liksom. Åh, vad fan har jag gjort här? Okej, det är så här det ser ut när jag ställer skärpan fel. Det har hänt några gånger kan jag säga. De här två bilderna tog jag när jag filmade i förra vloggen. Alltså det är ju så sjukt när man tittar på... Alltså när jag tittar på den här bilden nu så ser det ju ut som att den är fotad... Alltså den är ju obviously fotad med en gammal kamera. Men det ser ju ut som att den är fotad på 50-talet. Bara för att så här, när man tittar på gamla bilder... Då tror man ju på något jäkla sätt att världen såg ut så som det ser ut på bilderna. Liksom man tror att det är lite mörkt och svartvitt och grynigt liksom. Men jag tycker att det är så svårt att föreställa mig så här att... Folk har levt på medeltiden och gått omkring i såna här kläder som jag håller på och klär ut mig i, eller liksom klär upp mig i. Och det har sett ut precis som det gör just nu. Alltså det har varit samma färger, samma liksom växter. Alltså så här, jag blir så här fucked up i hjärnan när jag tänker på att hela den här världen har... Alltså om jag hade levt på medeltiden så hade jag sett saker på det här sättet som jag gör nu. Alltså... Bara att andra saker hade varit modernt liksom. Och det är så konstigt. Förstår ni vad jag menar? Alltså jag tänker på det ganska mycket faktiskt. Och det är spännande. Men lite sådär som när man tänker på rymden och blir lite illamående. För att som sagt det är så stort och obegripligt. Det var så kul med de här hästarna. Jag måste säga att den här var extremt simpel att använda. Så att jag skulle verkligen rekommendera att köpa en sån här, vad heter den nu? Snapscan 9000. Köpa en sån här om man bara vill att det ska gå snabbt liksom. Att man bara så här ska kunna dra igenom hur mycket rullar film som helst. Bara klick, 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 klick. Men jag tror att det blir bra, för jag har beställt en vanlig så här flatbäddsscanner med filmhållare som jag ska scanna med tänker jag. Och jag tror att det kommer bli bättre för mig för att då kan man göra mer inställningar. Jag tror att man kan få i råformat också om jag inte missminner mig.
Vilket betyder att jag kan redigera lite mer så att det inte blir JPEG som det blir nu. Jag kanske har gjort fel, det kanske går att göra andra inställningar. Men jag kollade i den här handboken och det såg inte ut som att man kunde byta filformat. Så att... Okej, nu kollar vi färgbilderna. Gud, jag är fan nervös. Nej! Vad fint! Den här pollen ville inte bli fotograferad. Jag fick kämpa lite grann. Men det var mjukt det blev. Det var så himla skarpt ljus ut i den dagen. Och det här var så kul också. Jag gick liksom förbi den här hagen. Och alla hästar stod och glodde på mig som kossor. Det här känns som att det blev fel när jag skannade in den. Att den har försökt ljusa upp. Jag insåg precis att det fanns en inställning för att man kunde justera färg och exponering i här. Så det är därför vissa av dem blev lite matta och vissa blev lite röda innan här. Men nu så vet jag hur jag ska ändra det, så att nu ska vi testa och skanna om lite. Så här såg det ut innan jag fattade att jag kunde ändra exponeringen, och så här kunde jag få till det då efter. Mycket bättre. Filip! Hallå, vad fin han är. Fan, det blir coolt att kanten kom med där, tyckte jag. Alltså det här är också första bilden på rullen, så nu vet jag ifrån och med nu att jag inte ska ta en så viktig bild, liksom första bilden, för den kommer kapa liksom. Men så jävla coolt. Det roliga med att ha fotat analogt nu är att jag började ju med att använda en app för att kolla inställningar, och jag dubbelkollade också på andra kameror för att vara säker. Men efter halva första rullen så tröttnade jag på det, och därefter har jag bara fotat liksom utan att... Alltså så här, jag har bara chansat med inställningarna, och det blir fan så bra. Alltså jag bara, fan, nu vet jag hur folk höll på back in the days, och att det går faktiskt att så här lista ut ungefär vilka inställningar man ska ha baserat på... Alltså man lär sig typ att se med ögonen vad för typ av ljus det är, och det är fett jävla coolt, måste jag säga. Det mest rekommenderade stället från er Örebrobor är ju definitivt Kilsbergen. Alltså när jag skrev att vi skulle flytta hit så var det liksom bam, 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 ni måste åka dit. Och nu är vi här! Det här är ju typiska Elin-fotastenar. Det kommer bara vara massa filmer på dig nu, Filip. När du promenerar i skogen i slow motion. Idag ska vi fixa i trädgården, och jag ska använda mina nya fina trädgårdshandskar som jag har fått utav Therese, som är min sagosystrar. Alltså, how cute! Man blir mycket gladare när man har
någonting fint på sig när man fixar. En jävla ljud är den här eller? Satan. Vi var ju och köpte pallkrag igår. Så att nu har vi varit och ställt dit den lite längre ner i trädgården. Där nere ser ni att den ska stå. Det är lite bärbuskar på sidan och lite sånt där. Här kommer han! Med insektsjord! Bara 8 kvar. Vi ska lägga dem här någonstans. Ja, men de kan ligga där så länge. Nej, men det har hänt jättemycket i rabatterna sen vi såg sist. För i förra vloggen så var vi ju ute och fixade i trädgården och jag höll på att rensa i rabatterna och då är allting helt brunt. Och nu, hörni, nu händer det. Men om vi börjar här på kortsidan i alla fall så ser ju den första rabatten ut så här. Säck nummer 2. Har ingen aning om vad det är egentligen som är här, men allting som inte är brunt ser ju i alla fall fint ut. Sen runt trappan här där jag höll på och klippte en massa torra grenar och sånt här, så håller det på att komma upp en massa pioner. Och vi har också gömt här bak lite så här jättefina pingstliljor, sådana som är lite plattare i sin stil. Sen när man rundar här så har det hänt också supermycket såklart. Så här till exempel så har vi någon typ av buske-liknande grej som jag inte har någon aning om vad det är. Men det tänker jag att antingen mamma har koll på eller så har ni koll på det och kommer skriva det i kommentarerna så det blir super. Jag har ju överlag inte så himla bra koll, men det här vet jag i alla fall vad det är. Nej, men alltså de här tulpanerna har ju faktiskt kommit upp trots att de var helt nedbitna i förra vloggen, så har själva blommorna i alla fall fått växa till liv. Sen så har vi mer pioner. Här vet jag inte riktigt vad det är heller. Och här är det också hur mycket som helst som jag inte heller vet vad det är riktigt. Men det ser ut som att det är lite sån här hängande blommor. Lite, vad heter det, löjtnantshjärtestyle. Men de är vita istället. Man är ju trädgårdsnewbie, va? Så att man lär sig nya saker hela tiden. Det är kul. Måste ju visa hur bönorna blev. Vi failade ju lite där med att vi satte dem, eller vi sådde dem samtidigt som tomaterna. Och sen så såg vi efter att de behövde ju bara försås typ 2 veckor innan de skulle ut. Och nu har vi haft dem ut, alltså inne i flera veckor. Så att de är hur stora som helst. Alltså kolla på dem. De är ju hur stora som helst. Oh my god. De kanske behöver stöttning, vi får se. Här har vi lite mer odlingar. Här har vi tomaterna. De har inte växt så mycket så att jag har varit lite orolig över att, ja, men alltså att de inte växer. Jag har ingen aning om hur snabbt de ska växa. Men de har i alla fall separerat sig så att de är mer än bara 2 stycken blad åt varsitt håll. Sen har vi lite klen rosenskära här. De får vi se om det blir något utav dem. Här är en böna som inte tappade sin bönkapsel, eller vad man ska säga. Så att den är lite efter de andra. Sen har vi fler rosenskäror. Jag har varit lite sugen på att anlägga en egen rabatt. Så att det är vad som händer här. Ja, men jag tänkte redan när vi flyttade in här att det hade varit schysst om det hände lite mer på framsidan. För det är ganska kallt här. Och så blir det lummigt liksom längre in i trädgården. Så nu är planen att förlänga den här rabatten så att den går hela vägen runt och fram till dörren.
Skulle inte det bli hur snyggt som helst? Så mysigt att liksom rama in det hela. Tyckte redan om den här platsen så himla mycket redan när vi var här för första gången och när vi tittade på huset och när vi flyttade in och allting mitt i det gråaste, tristaste vädret som finns. Men nu alltså när våren vaknar till liv, när sommaren börjar komma, allting är så jäkla vackert. Så himla härligt med liksom fåglarna som kvittrar och liksom rofylldheten och allt som blommar. Jag vet inte vad jag ska ta vägen riktigt, men ja. Jag tänker att jag ska avsluta den här vloggen nu i alla fall och vill tacka er för att ni har varit med och kikat även denna gång. Vi får se när vi ses nästa gång, men nu känner jag bara att så här, inspirationen pirrar i fingrarna. Jag vill bara så här, fortsätta filma och fota allting. Men ni får ha det så bra i alla fall. Gilla och kommentera ifall ni gillar den här videon och så ses vi när vi ses.